och titta! Och jag ser där! Ser du något där framme? Sluta ska de fara. Och hitta en till. Han har lagt skoar på dig. Jag ser det. Dylan, jag ser den här. Ja, han har lagt skoar här. Ja, där var det också. Kolla på kartan också, Dylan. Och se på kartan. Nej, jag tror att det går rätt sidan, men här är ju så mycket snö så vi får gå igenom Ska jag bära dig, Romino? Håll i godiset. Där har vi en också. Bra! Ser du något där framme? Wow! Hon ligger här! Och Minion så... Jag fattar ingenting! Wow!
Wow, bravo! Wow! Kolla! Dylan, du kan lägga bitarna i. Bra! Wow. Sparar vi choklad här? Kolla vilka stora chokladgrejer. Så de minions då? Wow! Wow! Wow. Här har du delarna. Wow! Wow, kolla! Wow, vilket stort ägg! Ett chokladägg! Ta en tugga! Ta en tugga! Ska jag upp den? Wow! Är det där? Mamma kan öppna den åt dig. Wow! Vad är det för något då? Oj! Minion! Men jag fick inte samma. Det var väl bra. Jag fick en minion som slängde skräp. Är du klar? Det kan man slänga skräpet i den där, va? Om du gillar den här videon, då kan du prenumerera och ge tummen upp. Så syns vi i nästa video. Hej då!